Står här med Öbacka boxningsklubb Sören Karlsson. Sören som har två boxare med sig den här turneringen. Elias och Julius. Jajamän. Vad tror du? Vad tycker du om hans chanser? Jag tror de har ganska goda chanser. Om börjar med Elias så han är ju i ett getingbo som man brukar säga. Och där är ju åtta boxare. Varav sju tror jag är riktigt bra. Nu har han slagit en redan, så att det är några stycken kvar då. Men det är nog stora förhoppningar om han. Julius, också duktig kille. Han är direkt final imorgon. Vet inte så mycket om killen han möter, men Julius är ny. Han är här för att se och lära, men han kan överraska. Kul. Elias har ju gått väldigt bra för i diplomserien i år. Han hade 198 poäng nu. Jajamän. Den som låg närmast var vi på 175. Jag tror att segern är klar. Vad är anledningen till hans framgångar? Att han är så pass bra? Mycket beror på... Jag tror inte vi tränare ska ta åt oss jättemycket. Utan han lyssnar och han är målmedveten. Så att han själv ska sträcka på sig. Riktigt duktig kille. Sympatisk, ödmjuk och seriös i sin träning, kan jag väl säga. Kul. Du har ju varit på en hel del mästerskap i dina dagar. Några stycken. Det är ditt tredje diplomässan. Ja. Vad tycker du om det hittills? Ja, vad gällande diplomässan skulle jag säga att det är det bästa jag varit med på. Riktigt bra arrangerat. Jättefin hall. Hela allt är riktigt, riktigt bra. Så att, och så gillar jag Halmstad. Vi har ju två stycken svenska mästare här sedan tidigare. Kul. I form av Mattias Ivarsson, visserligen från en annan klubb just då, men som kom till oss senare. Och Kristoffer Söderqvist också för den delen. Kul. Det var år sedan. Härligt. Första dagen är snart till ända och ja. Elias ska gå sin andra match. Vad tror du om det? Jag tror självklart att det går bra, men jag tror att det blir tuffare än i förra matchen. Jag möter en duktig kille som jag tror att han hade mött förut. Jag var inte riktigt säker, men jag tror det. Men Elias har koll på honom. Kul. Sören Karlsson, tack så jättemycket och lycka till med tävlingen. Tack så mycket, Linus.